Okej, nu kör vi igång. Välkommen till Notisums första webbinar. Detta ska inte bli det sista. Vi planerar att genomföra ett antal webbinar varje år för att visa nyheter och dela med oss av våra erfarenheter. Ni kommer att få komma in med förslag på innehåll för kommande webbinar. Mitt namn är Bosse Falgard och jag är vd för Notisum sedan snart 10 år. Min kollega Gunnar Klingberg är en av våra jurister som är med oss från ett kontor i Amsterdam. Så vi sitter och skickar det här webbinariet från Stockholm och från Amsterdam. Till dagens webbinar har vi många deltagare. 130 stycken om jag inte har räknat fel. Så att vi kommer inte kunna ställa frågor direkt under webbinariet. Men däremot kan ni skicka questions under webbinariet och vi kan besvara frågorna efter webbinariets slut. Och vi kommer också skicka ut mail till allihopa med svar. Vi har valt att inte använda vår webbkamera eftersom jag gissar att många av deltagarna inte har någon snabb uppkoppling. Vi kommer även spela in detta webbinar så att ni efteråt kan lyssna och även delge det till era kollegor. Kort om företaget. Notisum kan även nu erbjuda bevakning av miljö- och arbetsmiljölagar i våra nordiska grannländer. Vi har också ett dotterbolag som heter Envitool i Kina för att bevaka kinesisk lagstiftning. Om ni vill veta mer om lagbevakning i Kina, Danmark, Norge, Finland får ni jättegärna komma tillbaka till mig efteråt så ska jag berätta mera. Gunnel Klingberg kommer inleda detta webbinar med att berätta om EU-lagstiftningen och vad man behöver tänka på när man genomför en lagrevision. Därefter kommer jag att visa några nyheter som vi har gjort i notis om rättsnätet. Framförallt vår lagefterlevnadskontroll som vi kallar för LEK. Efter seminariet så, när Gunnel och jag har pratat, så kommer vi också besvara eventuella frågor som har kommit in. Och ni kan också skriva frågor till mig via mail. Kommer vi också skicka ut mail till allihopa med de frågorna och svaren sammanställda. Nu tänkte jag lämna över till min kollega Gunnel. Och jag ska ändra på min bild till Gunnel. Så, ska vi hitta Gunnel. Där har vi Gunnel. Ska vi se om bilden ändras. Där har vi mig. Hej, jag heter Gunnar Klingberg och jag är juristen på Notisum med specialinriktning på EU-rätten. Och jag jobbar även med den nordiska lagstiftningen. Som sagt, ni kan inte se mig och jag kan inte se er. Men jag tror säkert att det här ska gå bra ändå. Som sagt, jag ska berätta för er om EUs regelverk och vad som händer inom miljö- och arbetsmiljölagstiftningen på EU-nivå. Och jag kommer även komma in på vad man behöver tänka på när man gör en lagrevision. Låt oss bara börja med att diskutera begreppet gällande lagstiftning och vad det faktiskt egentligen betyder. När det gäller den svenska lagstiftningen så är det som alltid lag och förordning och författningar och lokala ordningar. Och de är publicerade i Svensk författningssamling, i myndigheterna eller kommunernas författningssamlingar. Och de här finns ju allihopa på Notisum, det är sånt som vi till vardags jobbar med. EU-rätten, den är lite annorlunda. För det första är den uppdelad på direktiv och förordningar. Och direktiven, de införs i olika delar utav den svenska lagstiftningen. Och därför räknas den inte som gällande lagstiftning i förhållande till företag. Det kan vara väldigt bra att hålla reda på dem ändå, därför att då är man förberedd på vad som händer i framtiden i den nationella lagstiftningen. Men det är inte ett gällande lagkrav. EU-förordningarna däremot, de gäller direkt gentemot svenska företag. Det är gällande lagstiftning och alla verksamheter måste hålla reda på vilka EU-förordningar som gäller just för dem. Ibland finns det kompletterande regler i svensk lagstiftning och ibland finns det strängare regler som gäller just för Sverige. Det här är bara kompletteringar däremot i EU-förordningen i sig själv som gäller direkt för det svenska företaget. Det svåraste med EU-förordningarna är att de inte publiceras i svenska rättskällor. Vi har dem i Notisum rättsnätet men vi hämtar dem direkt från EU. EU-direktiv är inte rättskällor och på samma sätt är EU-beslut inte heller gällande lagstiftning. Det gäller bara de specifika produkter, ämnen eller förhållanden eller enskilda företag som är namngivna i beslutet. Det tillämpas överhuvudtaget inte alls mot andra.
Däremot är ju givetvis beslutet väldigt vägledande för andra liknande situationer, men de är inte tvingande för någon annan. Vilka EU-förordningar som gäller direkt just för ert företag och för ett specifikt företag, det beror väldigt mycket på. Det beror givetvis framför allt på vad företaget gör. Det finns massor med krav, nästan uteslutande bara EU-förordningskrav som gäller för vissa företag. Men för andra är det inte speciellt mycket. Störst mängd förordningar finns det för företag som producerar olika typer av varor eller produkter för den europeiska marknaden. Produktlagstiftningen och produktproducenters ansvar. De har en stor mängd regler. De är väldigt detaljerade, de är väldigt komplicerande, framförallt för alla utomstående. Detta är ju inte specifikt miljö- och arbetsmiljölagstiftning, så alla tillverkare behöver hålla koll på just sin specifika produktlagstiftning. Kraven i produktlagstiftningen kan däremot komma att påverka andra genom att de är köpare utav den här typen av produkter. Och köper man till exempel utrustningar som ingår i ens egen arbetsmiljö, så påverkas man också utav produktlagstiftningen. Till exempel om man köper skyddsutrustning, utrustning som används i explosiva atmosfärer, transportcontainers, vissa typer utav maskiner, så är det också en del av lagstiftningen för det enskilda företaget, om än inte med stora krav. Däremot de flesta verksamheter påverkas av kemiska produkter och ämnen. De påverkas också av förare, körkortsregler, fordonsutrustningen, användningen av utländska fordon i Sverige, avfallshanteringen givetvis, hela diskussionen om vad som är en biprodukt. När ett avfall upphör att vara ett avfall regleras direkt genom EU-lagstiftningen. Alla transporter internt i landet har regler som kommer via dokument och tillstånd och färdskriva regler genom EU-förordningar. Och givetvis all import och export, både av produkter och också utav avfall, har regleringar direkt ifrån EU-förordningarna. Och om man har någonting utav detta i sin egen verksamhet, så behöver man också ha koll på sina EU-förordningar. EU-kommissionen gjorde en utredning förra året bland små och medelstora företag runt om i hela Europa för att se vilken del av EU-lagstiftningen som var svårast att uppfylla. Och genomgående, helt övervägande, svarade företagen att det var kemikalielagstiftningen, REACH-förordningen, som var mest komplicerad. Och det är en otroligt komplicerad, omfattande lagstiftning, som sagt direkt gäller för svenska företag. Och det gör att varje företag behöver hålla reda på alla sina kemikalier, även om man bara är en användare och även om man bara har städprodukter som dessutom hanteras utav kanske ett externt städbolag. Och vad händer då i framtiden? Ja, även bland de EU-rättsliga nyheterna så behöver man hålla reda på skillnaderna mellan direktiv och förordningar. Som sagt, nya och kommande direktiv är inte gällande lagstiftning för företag, men de är viktiga dokument för att kunna planera för sin framtida verksamhet och för att vara förberedd på ny nationell lagstiftning. Och den senaste tiden har det kommit väldigt mycket nya regler just om förares arbetsmiljö, körkortsregler, körtider, fordonsutrustning, tillsammans med väldigt mycket nya krav på produkter, produktstandarder, CE-märkning och alltihopa detta kommer att träda kraft löpande fram till 2020. Dessutom har industriemissionsdirektivet trätt i kraft som gäller för anläggningar med hög förbrukning av energi, och det har påverkat deras tillstånd och deras emissionsutsläppsnivåer. Men detta är som sagt en del av den svenska lagstiftningen. Det är väldigt svårt att följa arbetet med kommande EU-förordningar. Men vi vet att förordningar om innehållet i elektriska och elektroniska produkter ändras kontinuerligt, framförallt vad gäller innehållet i tungmetaller. Dessutom kommer kontinuerligt nya förordningar avseende ny lagstiftning för växtskyddsmedel, biocider, kosmetiska produkter. Det här gäller fler än man tror. Dessutom vet vi att det finns redan gällande lagstiftning som kommer att träda kraft 2015. För ytterligare begränsningar av växthusgaser i kylar och frysar och annan typ teknisk utrustning. Det kommer utökade krav på tillsynen över transporter av avfall från 2017.
Och dessutom är det på vägen väldigt mycket nya regler om förnybar energi, ökad energieffektivitet, ökad användning av biobränslen. Och allt det här kommer gälla för fastighetsägare och anläggningsägare. Och eventuellt också för genomslag för en vanlig företag som bara hyr sina kontorslokaler. Men det här är saker man behöver analysera enskilt för varje företag. Och när man har analyserat sin verksamhet och identifierat alla sina lagkrav så har man etablerat en laglista som kan till exempel användas för ISO 14000-certifiering. Och den laglistan inkluderar inte direktiv, inga miljömål, inga produktspecifikationer, inga kundkrav, inga allmänna råd, inga förväntningar som inte är lagstiftningskrav. Listan ska vara komplett. Det betyder alltså att alla delar av verksamheten ska ha sina krav inkluderade. Och det gäller även för verksamheter som utförs av någon annan för företaget. Alltså externa kontrakterade verksamheters lagkrav. Listan ska givetvis vara korrekt. Och det betyder att alla lagkrav ska vara uppdaterade och utvärderade och identifierade. Så att man vet var i verksamheten kravet uppstår. Till exempel om man har ett lagkrav om riskerna för explosiva atmosfärer till exempel, så ska det framgå var i verksamheten dessa atmosfärer kan uppstå. Och specifika krav ska vara identifierade. Med andra ord, man ska ha enskilda paragrafer angivna för väldigt konkreta krav. Och det här kräver också en identifierad ansvarig. Det gör att man har en praktisk att göra lista på 3 steg. Etablera en lista med lagkrav. Uppdatera den listan. Kolla ändringar i lagstiftning. Kolla ändringar i verksamheten. Och så säkerställa sin efterlevnad. Och det gör man genom en lagrevision. Hur gör man det då? Hur gör jag i praktiken för att kontrollera att alla i vår verksamhet uppfyller alla lagkrav? Och det finns några metoder som är väldigt vanliga. Enkäter till de olika delarna av verksamheten. Som med frågor hur man uppfyller kraven. Och då gör man ibland vissa delar vissa år och andra delar av verksamheten andra år. Ett annat sätt att göra stickprov utav lagkraven. Att man tar en del utav lagstiftningen och frågar hela verksamheten. Säkerställer till exempel olika tillståndskrav eller säkerställer vissa utsläppskrav. Med andra ord, det blir antingen en del av verksamheten eller en del av lagstiftningen. Risken är alltid att det finns, att det bara blir en dokumentgranskning, att man bara prickar av. Ett annat sätt att göra det är att givetvis göra en full lagrevision, en komplett, antingen helt internt eller med hjälp av någon extern. Och gör man det genom ett platsbesök där revisorn går igenom verksamheten och ställer frågor och söker svar på specifika lagkrav. Så får man också en möjlighet att hitta gömda eller glömda problem. Alla papper kan då verifieras på plats och alla tekniska krav kan kontrolleras i verkligheten. Och den kompletta lagrevisionen kontrollerar också att det finns verksamhetsrutiner kopplade till varje enskilt krav och varje enskild lag. Och ibland upptäcker man vid en genomgång av en laglista att den innehåller krav som av någon anledning inte är tillämpbar. Det kan vara produkter som inte används längre eller som inte tillverkas för tillfället. Eller aktiviteter som bara utförs ibland. Exempelvis byggnationer eller utpostering av anställda. Så antingen behöver man då revidera laglistan till nästa gång. Men det vanligaste är att kravet ändå behöver stå kvar. Så att verksamheten är medveten om att det finns gränser för var man kan fatta nya beslut. Om vissa ämnen och vissa verksamheter eller beteende ligger så nära att etablera nya lagkrav. Att de ansvariga alltid behöver veta vilka nya krav som kan dyka upp i händelse av ändrade beslut. En avslutad lagrevision, det ger en rapport. Och den ska sparas och den är grunden för utlåtandet om att verksamheten faktiskt uppfyller alla krav. Det brukar alltid dyka upp åtgärdsbehov. Det ska man räkna med, det ska man nästan hoppas på. En del av de åtgärdsbehoven är ju också frivilliga förbättringar.
Och vid nästa lagrevision, och framförallt om man använder samma metod, så är ju den rapporten grunden för en jämförelse av verksamheten och för att säkerställa om man har förbättrats eller inte. Och den rapporten blir också grunden för ett certifieringsbeslut. Nu ska vi gå tillbaka till Bosse Folgaard som får visa Notisums nya verktyg om lagefterlevnadskontroll. Varsågod Bosse. Tack Gunnel. Då ska jag först börja en liten repetition av det Gunnel sa och sen ska jag logga in på Notisum och visa hur man kan använda vår nya funktion lagefterlevnadskontrollen. Jag ska koppla tillbaka till min bild bara. Så. Ändra presentatör till mig själv. Där är vi den. Så, nu ska ni se min bildskärm också. Jag börjar först med att gå igenom några PowerPoint och sedan kommer jag gå in och logga in och visa hur Notisum lagefterlevnadskontrollen fungerar. Företag och organisationer som är ISO 14001 certifierade har krav på sig att upprätta en laglista med miljöregler som påverkar verksamheten. Med Notisum Rättsnät plus miljö kan företag lägga upp en laglista innehållande EU-lagstiftning, lagar, förordningar, myndighetsföreskrifter, kommunala föreskrifter som automatiskt bevakas vid ändringar. Och med jämna mellanrum så genomför företaget interna och externa lagefterlevnadskontroller för att säkerställa att reglerna i den aktuella laglistan efterföljs av verksamheten. En laglista kan också ha olika funktioner. En laglista kan till exempel vara ett bra sätt för ansvariga att alltid vara uppdaterade på gällande lagstiftning och regler. Den kan användas för att sprida information om vilket regelverk som verksamheten berörs av till företagets samtliga medarbetare. Och som sagt, det kan vara en dokumentation och uppföljning vid interna och externa revisioner. Innan en lagefterlevnadskontroll påbörjas så är det viktigt att den här laglistan är uppdaterad både när det gäller innehåll och att man säkerställer att de senaste ändringarna finns med. En lagefterlevnadskontroll blir inte bättre än innehållet i laglistan. Notisum har under det gångna året utvecklat en ny funktion för att kunna göra laglistan både enkla att jobba med och också att kunna genomföra lagefterlevnadskontrollen på ett bättre sätt. Och vi har lyssnat mycket på våra abonnenter och förhoppningsvis har fått till en funktion som jag tror kommer att bli mycket användbar för er alla. Nu tänkte jag göra en demo utav lagefterlevnadskontrollen på en liten laglista. Så nu ska jag byta bild till jag kommer till Notisum. Programvara och sen ska jag göra bilden lite större. Och nu är jag inloggad som Notisum AB. Tänkte först visa att det Gunnel pratade om EU-förordningar kan man hitta de här dels under. Det var en grej som dök upp här som jag ska. Ja. Regelsamling, Europalagstiftning, förordningar. Här ligger samtliga förordningar från 1958 fram till dagens datum. Ett enklare sätt att hitta de här förordningarna, det går via ämnesfokus. Gå till ämnesfokus, väljer miljö och tittar på mitt på sidan lagar och förordningar så hittar jag då alla europarättsliga miljöförfattningar i fallande kronologisk ordning också med de här kommentarerna. Så klickar ni på det här så kommer ni se att det här är bara en ingress. Det finns mer information bakom. Och tittar jag på den här långa listan så är den jättelång. Och vill man lägga in en förordning i sin laglista, återigen klicka på plustecknet och ange aktuell laglista, lägg till. Och då hamnar den också i er laglista för en framtida bevakning. Jag går tillbaka till min laglista. Jag klickar på det här lilla huset så kommer jag till startsidan. Och öppnar min laglista. Demo, lek, lagefterlevnadskontroll. En liten lista med endast tre stycken lagar. Först miljöbalken kapitel 15
avfallsförordningen och sen en för producentansvar. I den här listan har jag också lagt upp 2 stycken kolumner. Så här berörs vi och så här uppfyller vi kraven. Och som alla vet, ifall en lag blir ändrad så blir den automatiskt uppdaterad och den blir också rödmarkerad. Och klickar man på det här lilla förstoringsglaset som ligger till vänster om lagen så kan man se de senaste ändringarna. Och när det gäller just avfallsförordningen så kom den ändring. Nu tänker datorn lite grann, för det kanske är att jag kör både det här webbinariet på min dator och laglistan samtidigt. Men den kommer snart. Normalt går det på 1 sekund så är den framme. Där kom den. Så det kom en ändring den 29 april som trädde i kraft den 1 juni. Och här kan man då läsa vad den här ändringen handlar om. Det kommer massvis med ändringar, men gissningsvis kanske bara 10-20% berör just ert företag. Men här kan ni läsa alla ändringar i kronologisk ordning. I många laglister som jag har sett så finns det ytterligare en kolumn som heter lagefterlevnadskontroll. Vilket gör att de här laglistan blir så kompakt och kan vara svårt att få överblick på. Därför har vi utvecklat en ny funktion som vi kallar för lagefterlevnad. Och upp till högra hörnet här uppe så klickar jag på lagefterlevnad. Och då startas en ny sida med laglistan. Och här finns det en ny funktion som heter lagefterlevnadskontroller. Starta ny lek. Så jag väljer att starta en ny lek. En ny lek kommer nu att startas på den här sidan. Vill fortsätta? Okej. Nu ser jag upp i min kontrollpanel här att i den här laglistan så fanns det 3 stycken frågor att besvara. Och samtliga lagar är nu markerade med ett grått streck eftersom jag inte har gjort någon fråga än så länge. Besvarat någon fråga än så länge. Jag kan välja mellan efterlevnad. Ja, nej, ej tillämplig. Jag kan också om jag har en stor laglista innan jag startar laget för länskontrollen markera vilka lagar som jag vill ha med i min lagefterlevnadskontroll. Så jag kan göra en delmängds lagefterlevnadskontroll. Nu gör jag en kontroll på hela laglistan eftersom den bara innehåller 3 stycken lagar. Den första lagen. Miljöbalken. Jag skriver ja. Och varför gör jag det här? Jo, vi har rutiner vi följer. Samtidigt jag skriver ja så blir det också den här markerar med ett grönt streck. Vi tar nästa lag. Avfallsförordningen. Nej. Då får jag upp ett antal olika alternativ. Orsaken. Varför följer vi inte den här lagen? Jo, vi saknar en perm för transportdokument. Perm för transportdokument. Det gäller att stava rätt också. Saknas. Dokument. Saknas. Åtgärd. Införskaffa en ny. Vem är ansvarig? Här kan jag ange antingen ett namn på en person eller en mailadress. Om jag anger en mailadress så kommer den här personen få ett påminnelsemail en vecka innan den här aktiviteten ska vara åtgärdad. Nu sätter jag min kollega Elisabeth Iset att hon får göra det här. Så jag skriver EI. Notisum.se och ni känner nog alla Elisabeth för att hon är den som tar vår förstahandssupport i företaget. När ska det vara klart? Jag väljer datum och säger att det här ska vara klart den sista maj. Välj. Och resterande del, kommentar och stängningsdatum, det fyller jag i när det här är åtgärdad. Men nu går upp här och väljer att spara. Så kommer jag spara de ändringar jag lagt in. Samtidigt så kommer också min panel här uppe uppdateras. Så jag kan se att jag har ytterligare en fråga att besvara. En är nej, en är ja och ingen är ej tillämplig. Om jag nu väljer att lämna lagefterlevnadskontrollen genom att klicka på dölj lek. Så kommer jag tillbaka till min laglista och ser att den här då är rödmarkerad eftersom jag har en pågående lagefterlevnadskontroll. Och klickar på hela huset så kan jag också se att den här laglistan är rödmarkerad. För att gå tillbaka till lagefterlevnadskontrollen så klickar jag på listan och kan nu antingen gå in via den här länken eller att jag klickar på lagefterlevnad ytterligare en gång. Jag väljer att gå in via den här länken. Och jag går ner till den sista frågan när det gäller producentansvar och där skriver jag att den ej är tillämplig eftersom vi inte producerar
några elektroniska produkter. Så jag skriver, vi har kännedom. Och då vart den blåmarkerad. Nu är jag klar med min lagefterlevnad och jag kan välja att antingen avsluta. Jag kan också välja att bara spara här för att få den här panelen helt uppdaterad. Och då kan jag se då att jag har gått igenom samtliga frågor. Och en nej, en ja och en ej tillämplig. Så nu väljer jag att avsluta den här leken. Aktiv lek kommer nu att avslutas. Endast återstående öppna punkter kan hanteras för fortsättningsvis. Vill du fortsätta? Ja. Aktiv lek är nu avslutad. Endast öppna punkter kan hanteras. Och nu ser ni att nu är de här gråmarkerade på ja-alternativet. Och även på det här som var ej tillämpligt. Däremot kan jag fortsätta att lägga in en kommentar att vi åtgärdar den här punkten. Och ett stängningsdatum. Jag väljer nu att lämna lagefterlevnadens kontrollen genom att klicka på dölj lek. Nu har jag fått upp också en ytterligare funktion under bevakning. Bevakning, åtgärdsbevakning. Här ser jag att den här aktiviteten har dykt upp i min åtgärdsbevakning. Både hos mig som administratör men också Elisabeth kommer få en påminnelse om att det här ska göras. Nu ringde Elisabeth till mig och sa att hon har fixat det här. Hon är jättesnabb på att göra saker. Så att jag går in här och stänger det här ärendet. Jag klickar på den. Och jag skriver klart. Klart. Utropstecken. Och vi stänger den här punkten. Alla åtgärder är nu stängda för denna lagefterlevnadskontroll. Du kan nu stänga lagefterlevnadskontrollen direkt. Vill du fortsätta? Ja. Och då blir också det här ärendet överstreckat. Går jag nu till min startsida. Och jag väljer att gå tillbaka till min laglista. Och sen väljer att gå till min lagefterlevnadskontroll. Så kan jag då välja mellan att titta på någon av mina historiska lagefterlevnadskontroller. Och då tittar jag på den som jag har gjort idag som nu är stängd. Och då kan jag se att nu har vi ingen kvar på nej, utan två stycken är då grönmarkerade. Och som sagt, den här bristen vi hade, den är då åtgärdad. Den är klar och det ska stå dagens datum. Det föll bort någon siffra här. Nu kan jag ta fram två stycken olika rapporter. Om jag tar fram min kontrollrapport så är det en rapport som kan skrivas ut och sparas som innehåller de tre lagarna jag genomfört min lagefterlevnadskontroll på. Mina svar. Och för det här som jag var tillämplig. Där står det nej. Att det var en felaktig. Den här rapporten går aldrig att ändra på. Utan det är en rapport som man har som bevis på just sin lagefterlevnadskontroll. Den andra rapporten är en uppföljningsrapport. Som har samma innehåll. Men en skillnad. Det är att man också får med den här informationen. Hur man kan då åtgärda sina olika problem som man har. Vill man få den här rapporten se lite snyggare ut så kan man gå in under inställningar och skriva till både verksamhet, ansvarig kontroll, ansvarig verksamhet och skriva en beskrivning av just den här lagefterlevnadskontrollen. Då hamnar det på båda rapporterna. Men nu väljer jag att lämna och gå tillbaka till min laglista. Dölj lek. Jag lägger till en ny lag i min laglista. Jag går upp till ämnesfokus. Miljö. Jag går till Europarättsliga miljöförfattningar. Jag lägger in, den här har ingen relevans, men jag lägger in den först och bara visar att hur enkelt lägga till en Europarättslig förordning i min laglista. Lägg till. Jag klickar på huset för att komma tillbaka till startsidan. Jag öppnar min laglista. Jag tar bort, då har den här nya lagen hamnat här nere. Och jag tar bort den här som är då producentansvaret. Så nu har jag fortfarande en laglista med tre stycken lagar. Men jag har lagt in en ny och tagit bort en. Om jag nu går tillbaka till lagefterlevnadskontrollen. Så kan jag se att min lista innehåller som sagt de här tre lagarna. Men vill jag gå tillbaka och titta på den efterlevnad jag gjorde tidigare. Och välja att titta på den leken som jag gjorde tidigare. Då kommer jag tillbaka till min ursprungslista.
som innehåller som sagt, de här tre lagarna jag har genomfört min kontroll på. Så att systemet sparar era historiska lagefterlevnadskontroller. Så ni kan alltid gå tillbaka och titta på hur såg den här lagefterlevnadskontrollen ut och hur såg laglistan ut just vid det specifika tillfället. Jag väljer att gå tillbaka till, och nu kan jag starta som sagt en ny lagefterlevnadskontroll på min nya laglista. Och här kan jag då välja mellan vilken kontroll som jag har då tittat på. Dels den aktiva som jag håller på med nu med och som sagt den som är stängd. Jag väljer att gå tillbaka till min laglista. Och som sagt, en fördel med de här att lägga den här lagefterlevnadskontrollen dold bakom listan är att jag kan få en mycket renare och snyggare laglista som jag kan presentera för mina kollegor. Där jag har de här kolumnerna med den informationen som jag vill delge mig själv och mina kollegor. Och så kan jag spara som sagt, mina historiska lagefterlevnadskontroller. Det var det jag tänkte visa idag om lagefterlevnadskontroll. Och som sagt, vi kommer slå på den här funktionen för alla som har då ett Notisen Plus-abonnemang. Så kommer ni också se den här lilla symbolen, lagefterlevnadskontroll. Och sedan kan ni starta att göra lagefterlevnadskontroller. Vi kommer också lägga upp en liten utbildningsfilm som visade jag just har visat i början av nästa vecka. Och vi kommer också ha en manual som också visar det jag har genomfört just nu. Jag går tillbaka till vår panel och ska se om jag kan slå på också Gunnel så att vi kan se om det har kommit in några frågor som dykt upp från webbinariet. Det är alltid svårt när man pratar och inte har den här dialogen med allihopa. Normalt har man en demo för en eller två personer. Nu är det betydligt flera. Så jag slår på Gunnel också. Kan vi hitta Gunnel bara? Är Gunnel med? Jajamensan. Ja, ska vi se om vi har fått några frågor. Spännande. Jag tittar på en fråga här. Kräver åtgärdsbevakningen att alla ansvariga har ett Notisum-konto och även mejlskicken? Det finns olika typer av konton på Notisum. Dels kan man ha ett personligt konto och då kan man ha en laglista som man själv arbetar med. Det finns också ett företagskonto som innefattar att vi kan lägga upp Notisum rättsnätet på ert intranät. Och då kan alla anställda se hela rättsnätet och alla kan se de laglistor som ni vill välja att visa. Ni kan också lägga upp till 10 stycken användare som har en egen inloggning och kan ha egna personliga laglistor. Kräver åtgärdsbevakningen att alla ansvariga har ett Notisum-konto? Ligger det på ett företagskonto så kan som sagt alla se hela listan och den som är huvudansvarig för kontot kan göra revisioner ute hos sina medarbetare. Och man kan göra flera stycken olika lagefterlevnadskontroller på samma laglista. Dock inte samtidigt. Jag tittar på nästa fråga. En annan fråga, kan man välja att göra en lagrevision utifrån sina kategorier? Ja, det kan du göra. Om du går in på lagefterlevnadskontrollen och att du innan du startar lagefterlevnadskontrollen så markerar du just en kategori och sen genomför du den lagefterlevnadskontrollen på just den kategorien så funkar det alldeles utmärkt. Bedömer ni att LEK fungerar lika bra oavsett om det gäller yttre eller arbetsmiljö? Ska du svara på den frågan, Gunnel? Ja, det tror jag. Jag tror att det fungerar precis lika bra. Kanske till och med kanske lättare på just arbetsmiljö eftersom det är så en otrolig mängd regler som gäller till dagligdags på en arbetsmiljöutvärdering. Och där, det gör att man kan hålla reda på alla de här reglerna. Man behöver inte ha dem i huvudet utan hela ventilation och solljus och stolar och maskiner och hissar, alla de reglerna ligger där. Och det är bara att pricka av dem efter man varit runt och kontrollerat dem. En till fråga till dig, Gunnel. Finns funktion som visar hur var eventuella EU-förordningar regleras i svensk rätt? EU-förordningar
gäller ju direkt mot det svenska företaget, så de finns ju inte direkt införda i den svenska rätten. Vissa har ju kompletterande regler och vi knyter ihop dem så mycket som vi kan genom kommentarerna till EU-förordningarna. Direktiven däremot, där skriver vi alltid hur de är införda i den svenska rätten. Och likadant i den svenska rätten när den har en bakgrund i ett EU-direktiv, så brukar vi ange varifrån det har kommit. Det också har att göra med att man kan inte förvänta sig att svenska politiker ändrar regler som har en utgångspunkt ifrån EU-direktiven. Så man får vara lite tålmodig med att vissa regler inte alltid är så effektiva eftersom de har genomgått ett 30 medlemsländers lagstiftningsförfarande för att etableras. Mm. Tack Gunnel. En till fråga. När man gör en lek, kan man då se vilket datum respektive lag har granskat? Eller kan man bara se på hela leken? När man gör en lagefterlevnadskontroll så kan man se det på hela lagefterlevnadskontrollen, inte på enskild lag. Utan det är på, men man sagt, man kan ha olika delmängds efterlevnadskontroller man kan genomföra om man vill ta som till exempel på egen kategori som föregående frågeställning var. Men inte på respektive lag. Då får man lägga till en egen kolumn där man kan då skriva in i den kolumnen datum för just den genomgången. Funktionen enkät jämför med lagefterlevnadskontroll som du just har visat. Vad är skillnaden och kommer enkätfunktionen finnas kvar? Enkätfunktionen är något helt annat. Det är egentligen att man kan från en laglista ställa ett antal frågor som man sedan skickar ut till sin organisation. Och sen får de personerna som får den här enkäten, de får också då ett mejl. Och när de får öppna mejlet så blir de automatiskt inloggade på systemet och kan då besvara de här frågorna. Och jag som administratör får tillbaka då ett Excel-ark med alla de frågor och kan då se var det till exempel behövs utbildningsbehov eller andra åtgärder. För att genomföra en enkät så behövs ett lite större abonnemang, för det krävs också ett betydligt större antal identifierade användare som man skickar ut den här enkäten till. Jag läser en till fråga. I den stängda lek såg det ut som att den tillagna EU-förordningen fanns med, som du la till. Den är då inte historisk. Den fanns med i laglistan, men när jag kunde titta på rapporten så fanns den inte med. Utan i rapporten fanns endast de tre stycken lagar som jag hade genomfört min lagefterlevnadskontroll på. Så att det man ser när man kommer in, väljer lagefterlevnad, då ser man laglistan som den ser ut. Men däremot om man väljer att titta på en historisk lagefterlevnadskontroll och väljer att titta på rapporterna, då ser man just hur laglistan såg ut vid det tillfället. En fråga till Gunnel. Gäller EU-direktiv direkt i andra länder eller är det samma regler som måste införlivas i lokal lagstiftning för att då gälla några undantagsländer? Ja, det här är ju alltid det som är diskussionen. Har alla medlemsländer infört den europeiska lagstiftningen i sin nationella lagstiftning och är det genomfört på ett så effektivt sätt att lagstiftningen faktiskt tillämpas och tvingas att tillämpas utav företagen som är verksamma i det specifika landet. Och den här harmoniseringen utav lagstiftningen är ju en av de svåraste delarna med EU-lagstiftningen och oftast det som skapar stora problem. Även för svenska företag att man tycker att man konkurrerar ojämlikt. Exakt hur EU-direktiven infört i respektive land, det finns inga regler för. Så att om vi har infört regler på väldigt lokal nivå så kan andra länder ha infört de reglerna på parlaments- och riksdagsnivå i lagstiftning. Det väljer länderna själv hur man effektiviserar de specifika kraven som sitter i direktiven. Men att de ska vara genomförda, det är ju kommissionens uppgift att säkerställa. Och de publicerar med jämna och ojämna mellanrum implementeringsrapporter för specifik lagstiftning, exakt hur det har genomförts i olika länder. Så jobbar man i flera olika länder
och framförallt i länder som kanske har övergångsperioder, så kan de vara väldigt intressanta att följa. Men det går inte alltid att säga att det är på exakt samma sätt. Och det här är en av de absolut stora svårigheterna med EU-rätten. Jag fick en följdfråga, Gunnel. Men ett direktiv blir alltså inte direkt gällande i något land? Nej, vad man säger generellt att ett direktiv innehåller målsättningen med den lagstiftning som ska genomföras. Och förordningen har exakta regler som ska genomföras. Så hur ett enskilt medlemsland genomför målsättningen med lagstiftningen, det är i teorin avgör inte EU. I praktiken så ser vi en utveckling till direktiv som blir mer och mer specifika, mer och mer tekniskt detaljerade, så att det blir väldigt litet utrymme för medlemsstaterna att göra anpassningar till hur man genomför specifika regler. Och vi ser specifika anläggningsregler direkt i direktivtext med milligram och temperaturgrader. Och det är helt klart en tydlig utveckling. Vi fick en till fråga. Det står, vad gäller ISO 14001? Räcker det att man har sin laglista på notisum eller måste man ha en utskriven eller sparad som PDF i sitt dokumentsystem? Kanske också bra för Gunnel. Ja, vi möter ofta ISO 14000 revisorer ifrån de stora revisionsbolagen. Och de säger att när de ser notisum så brukar de inte alltid gå in och titta exakt i hur funktionen används. Men vi vet också att ISO 14000-reglerna är under revidering och att framåt 2015 så kommer det bli större krav på att lagstiftningen är tillgänglig för alla beslutsfattare och att lagstiftningen är identifierad på specifik nivå. Om man har gjort en lagefterlevnadskontroll eller någon form av lagrevidering så behöver man ha en rapport för det. Det räcker inte med att bara ha listan om revisorn verkligen går in och kontrollerar lagefterlevnadskontrollskraven i ISO 14000. Men det är däremot inte den utskrivna pappersversionen som är mer gällande än någonting annat, utan det är att man har genomfört en effektiv kontroll utav sin lagstiftning. Jag har fått en till fråga. När du till perm var fixad, blev ett ja i lagen lagefterlevnad. Om det skulle vara så att man inser att lagen är tillämplig, går det att ändra i efterhand? Nej, det går inte att ändra i efterhand. Utan har man genomfört en lagefterlevnad och stängt den, så är den som gäller. Däremot blir ju åtgärden givetvis en fördjupad analys av det regelkravet, där man kommer fram till att om någon anledning så var den egentligen inte tillämplig. Så det är ju en åtgärd i sig. När kommer lekfunktionen att finnas tillgänglig för plusabonnenter och hur vet man om man är en plusabonnent? Man vet att man är en plusabonnent om det står uppe i vänstra hörnet plus kommun, plus arbetsmiljö eller plus miljö. Eller om man ser de här blåa texterna som vi har då skrivit kommentarer på, då är man plusabonnent. Nu är klockan 10:45 och jag tror jag har svarat på alla frågor som har inkommit. Vill ni ha den här lagefterlevnadskontrollen, så skicka ett mail till mig så slår jag på den åt er. För att ha lite mer kontroll på vilka som börjar använda tjänsten, och det kommer väl alltid uppstå lite supportärenden, så är vi lite mer förberedda också. Ni får jättegärna skicka mail till mig också med förslag på kommande webbinar. Vi tänkte använda tekniken flera gånger och ett framtida webbinar kan vara att prata om avfallshantering som vi har i Sverige. Vi har också gjort det nu en avfallslaglista tillsammans med Avfall Sverige, som jag tror att det är stort intresse för många av våra abonnenter. Vi kommer också skicka ut de här två PowerPoint-presentationerna till allihopa som har varit med på webbinariet idag. Och som sagt, har ni frågor, skicka dem gärna till mig så ska jag kanalisera dem till mig och Gunnel, och så skickar vi tillbaka svar till allihopa. Ska se om det kommer någon mer fråga under tiden? Nej. Så jag tackar alla som har varit med på det här webbinariet och ni är välkomna att kontakta oss på vårt supportnummer på 08 622 14
602 14 10. Och då är det någon av oss som kommer svara och kunna hjälpa er vidare också. Jag ska titta om det kommer mer frågor. Annars säger jag tack så hemskt mycket för att ni tog er tid att vara med på vårt första webbinar, men inte det sista. Tack så mycket. Tack för idag. Hej då. Hej hej.